Idag delar jag ut kort som jag vill att alla ska skicka till Göran Hägglund för att tala om att vi fattas 300 neurologer i Sverige. Och eftersom det fattas 300 neurologer så får inte personer med neurologiska diagnoser den vård de behöver för att kunna vara kvar i arbete och kunna göra de vardagliga uppgifter som var och en gör. Vad har du själv för diagnos? Jag har själv MS, och det vi fokuserar på MS idag eftersom det är internationella MS-dagen. Hur tycker du att du har blivit bemött av den svenska sjukvården? Jag har blivit bemött väl. Jag bor i ett landsting där det inte fattas så väldigt mycket neurologer. Och jag blir regelbundet kallad till kontroller. Men i övriga landet har jag förstått att det är katastrofalt. Vi har medlemmar som inte kommer till på kontroller mer än var tredje år. Och när man har gjort ett besök och har funderingar så har man inte de frågorna kvar i huvudet efter tre år. Och det innebär också att anhöriga inte får ett stöd som de behöver. Vad känner du nu efter ett par timmar här vid dagens aktion? Jag tycker att jag blir väl bemött. Det är många som är klara över vad det handlar om. Och att vi måste ändra på hela egentligen så är det många som säger att vi måste ändra på hela systemet när det gäller utbildning av läkare, eftersom varje utbildningssjukhus endast utbildar det antal läkare de behöver. Då blir det ju inga läkare, inga specialister till de sjukhus där det inte finns utbildning. Hur tycker du att responsen är när du sitter och delar ut? Det är en bra respons. Det är många som förstår, även om jag bara säger några ord, som förstår vad jag menar. Och tar emot kortet, och en del skriver på direkt. Och en del vill läsa, och det tycker jag också är viktigt. Det måste man låta vara en läsa vad de skriver på. Kan du vara snäll och skicka ett kort till Göran Hägglund och tala om att det fattas 300 neurologer i Sverige? Tack! Siv Holma, vänsterpartist, politiker. Vad tror du om den här aktionen, kära Göran? Jag tycker det är viktigt att uppmärksamma. Och vad jag förstår så utbildas det alldeles för få neurologer. Och det är viktigt just med de neurologiska sjukdomarna. Jag har haft en väldigt god vän som har haft MS. Och jag har förstått att det är väldigt, alltså man kan för lite om de här sakerna. Man får väldigt olika chanser till diagnoser och behandling och beroende på var man bor i landet. Så det är väldigt viktigt. Så jag tar med mig det här nu. Jag blev påmind om den här situationen. Det är några år sedan som jag, min goda vän har gått bort, så att säga. Så att, nu tänkte jag, nu ska jag dra mitt strå till stacken. 300 neurologer saknas. Vi skulle behöva dubblera antalet för att komma upp i samma nivå som Finland och Norge till exempel, ungefär. Hur ska det gå till? Menar, det är en 5-6 års utbildning i neurologin. Och hur kunde det bli så här? Jag förstår inte. Jag känner bara så här. Jag jobbar med trafikpolitik, men min känsla för att sjukvården befinner sig i stor kris överlag. Och här måste det ju till liksom kraftfulla åtgärder. Det handlar om resurser, att man verkligen avsätter resurser till att utbilda de specialister som behövs i sjukvården. Vi behöver ju både liksom spets och bredd, alltså, när det gäller sjukvården. Och jag menar, jag kommer ju från en del av landet där vi har stor läkarbrist. Så att här behöver man ta krafttag. Jag tycker, alltså, när Kristdemokraterna, om jag tänker på Göran Hägglund, när han var i opposition, då talade han om väldigt många miljarder som skulle satsas på sjukvården. Tyvärr har jag inte sett så mycket av dem, och det är jag väldigt ledsen av. Vad kommer du göra nu när du kommer in här bland dina kamrater? Jag har en kollega som sitter bredvid mig i arbetsrummet här. Hon är socialförsäkringsutskottsledamot. Jag kommer att prata med henne och säga att jag har träffat den här gruppen. Och att jag ska prata om det, mina erfarenheter eller mina, vad jag kommer ihåg av den person som jag träffade och kände som hade MS. Hur viktigt det är. Absolut. Hej, jag heter Börje Westlund och representerar Socialdemokraterna i riksdagen och är dessutom ordförande i Svenska Epilepsiförbundet. Vad tror du om den här aktionen som görs här idag om att få ett ökat antal neurologer i Sverige? Jag har ju drivit den här frågan politiskt några gånger och ställt interpellationer till socialministern. Så jag tror att det här är viktigt att man hörs och syns. Ju mer man kan göra, det är ju mer krav kan man sätta på regeringen.
Och det saknas 300 stycken neurologer, alltså det måste en dubblering till för att komma upp i samma nivå som Norge och Finland ungefär. Hur ska det gå till? Jag menar, det här är en lång utbildning och det är, inom 5 år så kommer det alltså kanske 100 att gå i pension. Det enda man kan göra är att utbilda. Så det handlar om att utbilda, utbilda, utbilda. Och det är just det som inte regeringen vill sätta ner foten i, utan de tycker att det här får man sköta själv på lärosätena. Vad de inte då förstår, det är att det kommer att hamna i deras knä i alla fall. För de kan liksom inte acceptera att det står neurologkliniker som inte kan hjälpa sina patienter på grund av att det saknas neurologer. Vad kommer du göra med den här informationen du har fått idag? Jag kan väl ställa en interpellation till, skriva en motion, agera på något annat sätt, eventuellt skriva debattartiklar. Vi kommer att ha kongress i Svenska Epilepsiförbund under hösten och då kommer vi att ha åtminstone en debattartikel den kommer att handla om bland annat det. Men naturligtvis så är det här våran mest prioriterade fråga. Max Ney, kampanjgeneral för den här dagen MS, jag har MS. Hur känns det så här efter 3 timmar på Mynttorget? Det känns jättebra. Vi har verkligen uppnått vårt mål att dela ut massor med vykort som kommer skickas till Jan Hägglund. Plus att media har uppmärksammat att det råder neurologbrist i Sverige. Neurologen är ju den som oftast är nyckeln till tillgång till effektiv behandling och rehabilitering. Men många med MS, som det visar i vår senaste undersökning, upplever att det är en flaskhals. Och det beror på att det är få neurologer. De har inte tid. Människor med MS har över hälften har fått vänta i 2 år eller mer för att få sin diagnos bekräftad. Och det är inte okej. Man får vänta över 1 år och mer på att få träffa sin neurolog årligen. Och det bör man göra en gång minst en gång om året. Det är inte heller okej. Och nu är det dags för Göran Hägglund att agera. Vi har vetat om det länge. Vi kan inte vänta, våra medlemmar kan inte vänta, människor med MS kan inte vänta. Så det är bara dags att Göran Hägglund omfamnar den här kampanjen och tillsammans agera. Vad känner du, jagar MS-kampanjen så här långt nu? Hur tycker du att det fungerar? Förvånansvärt bra. Det är magiskt. Alltså, vi har över 1000 aktivister i nätverket på ungefär en månad. Vi har över 1500 aktioner. Alltså, folk har delat på Facebook, gjort undersökningar, mejlat Göran Hägglund om vad neurologbristen innebär. Filmklipp. Och så har vi också 8 fantastiska bloggare som gör jättebra berättelser om vad MS innebär för dem. Både positiva men också negativa. Och det blir också för de här bloggarna uppenbart att ja, det är regionala skillnader. Maria från Kalmar får inte alls samma tillgång till den senaste neurologiska forskningen som Malin från Stockholm. Och det är inte heller okej. 300 läkarrockar här på Mynttorget. Vad händer nu för? Göran Hägglund har ju fått ett antal vykort, vilket jag förstår påverkar dem på Socialdepartementet. Efter den här succén så kommer vi bara gasa. Nästa steg är att vi ska inriktas mot arbetsmarknaden. Vad innebär det att ha MS och arbeta eller att inte få arbeta? Det kommer pågå fram till Almedalen. Sen så ska vi samla alla våra bloggare i vårt nätverk. För de är också med och bestämmer vad gör vi. Kommer fram med förslag vad vi ska göra här näst i höst. Men vi tror ju inte att vi åtgärdar neurologbristen idag på 300 neurologer. Så det här kommer ju pågå ett bra tag. Men vi ska se till, och vi har påbörjat och kommit långt, att sätta neurologbristen på kartan på Socialdepartementet.